Vi ska nu titta på hur man namnger en ester. Och det går till som följer att först har vi alkoholen och det är i det här fallet metanol. Och karboxylsyran, det är 3 kol i den, och då blir det propansyra. Och då när de går ihop så namngivningsmässigt hanterar man då metanolen som en metylgrupp. Och den här hanterar man som om den vore då en jonen då utav propansyra, alltså propanoat. Det är inte, det blir alltså inte en propanoatjon, men namngivningsmässigt så hanterar man det så. Det här är ingen metylgrupp, det är en metanol, men återigen namngivningsmässigt så hanterar man det så. Och det som hände när då den här bildas, det är då att ett elektronpar här gör ett angrepp mot karbonylkolet. Det spjälkas av en vatten. Där har vi en vatten. Och här har vi då metyl från metanol, propanoat från propansyra. Alltså metylpropanoat. Och det är då rationellt namn på den här resten. Plus en vatten. Vatten plus metylpropanoat. Om vi istället tar alkoholen, ja, 3 kol, hydroxylgrupp, det måste ju vara propanol. Och sen har vi en karboxylsyra med 2 kol, COOH, det är då etansyra. Kommer återigen, nukleofilt angrepp mot, alltså den här är ju positivt laddad, det är som en kärna då, nukleofilt. Kärnälskande angrepp där, plopp in där, spjälkar av hydroxylgruppen, vätatomen, bildar vatten. Från alkoholen har vi då propyletanoat.